du lampan på? Ja, ja, men det har jag i alla fall. Det var inte lätt manövrerat. Det är kanske där de har alltså dumpat den. Ja. Och inte som jag ska bära. Kolla, nu får du filma det också. Japp. Åh, han luktar rök. Du drar ner tröjan där bak. Visa gumpen. Ja, nästan. Det hade varit gött ifall här hade varit något rökrum faktiskt. Det hade varit gött ifall här hade varit något rökrum. Jag luktar ju rök så, hallå. Det är bara för att du känner att du har rök. Mm, eller hur? Säkert någon kanske... puffar i någon toalett. Ja, de röger ju där inne, jävla puckon. Ja, ah, nej, men detta är ett rökfritt... vad heter det? Ja, flygplats. En rökfritt. Åh, oh, vi ska på ett tunnelband. Yay! Upp! Jag kommer få in i en rum. Crazy! Titta! Du kunde ta en ny. Hallå, spring inte ifrån mig. Hallå! Oj, oj, jag krockade. I'm Lisa Lohe. My name is Jennifer Lopez. Alltså, man kanske inte ska skoja om ni är här, för hon är ju deras gud här. Antagligen. Vart är du på? Okej, Linda, säg bye bye. Bye bye.